God morgon. Det var som att jag har varit i sms igår och bara, hej Fred, vill jobba 06:30 till 10 imorgon. Och jag kom där och sa, ja men okej, det kan jag väl göra för den här gången. Så nu är jag inte så jätteredo. Så ska jag även ta tillbaka en annan skylt jag hittade till jobbet. Som det står Daniel på, så jag tänkte ta den idag. Men jag inte ska jobba så länge. Så kan jag lämna tillbaka den. Och samtidigt måste jag även ta en donkers och tröja. För att alltså, det är lite kallt. Jag hänger med nu. Nu jävlar ska vi äta frukost. Och gud, jag råkar smätta mig i bröstet. Aj. Det här var det mest nice. Igår så gjorde jag lite pannkakor till middag. Eller kvällsmål kanske man ska säga. Och så gjorde jag två extra för att kunna äta som frukost. Eftersom man måste ta frukost här i livet. Så nu har jag två pannkakor. Så jag är fett redo för att åka till jobbet. Jag har den här gula grejen. Man kan knäppa den så. Den har en sticka här. Så jag vet inte om ni ser det. Men den har som små band som man kan sätta den så. Så att inte ens benen heller blir blöta. Så jag vet inte om den har någonting mer med den här fickan. Så att jag är redo. Nej, det här blev ingen full pott. Håret har lyckats bli blött. Jag har lyckats bli blött. Påsen har blivit blött. Allting har blivit blött. Och jag fryser som bara den. Alltså grejen att jag tänker inte ge den ett slutgiltigt resultat. Jag tänker kolla lite mer på den sen. För att se ifall det är jag som har råkat sätta på den fel. Så att den inte riktigt satt som den skulle. För då är det bara mitt fel. Men går det inte att sätta fast fantastiskt. Nej, då får du inte bilen att rea det där. Visst att den skyddar lite. Men alltså den kunde skydda så mycket mer. Och gud nu, alltså jag bara fryser. Och allting är så kallt. Och jag bara nej. För liksom ser ni. Det här fryser inte, jag har min påse jätteblött. Alltså allting bara är så blött. Men i alla fall på jobbet nu. Jag ska jobba lite. Och värma mig. Själva öppningen gick jättebra. Nu sitter jag här och väntar på lunch. Jag ska bara sitta här och äta lite mat och njuta av livet. Prata skit med Isabelle. Hon har tvungen att hjälpa till i köket just nu. Och så har vi kollat som det är nyttigt. En dubbelkittande av lök, en av ketchup och fettskott. Ska ni veta, sen kanske lite bacon på vad man vill. Men jag vill inte ha. Gud vad mycket lök det blev. Chili cheese, lite starkt men ändå lite gott. Bredig på sötpotatis. Smart, smart. Okej, det har slutat regna så jag kan inte testa min regnfortsö igen. Men jag får kolla på den och det ska inte ha några mer sådana här flärpar som jag satt fast här. Så även sätter jag fast dem där och liksom, jag hittar ju inget bra så jag var antagligen här. Det var jättehemskt. Sen har vi lite waste more rötter efter den här. Sabrina älskar dem. Vill jag ta hemma? Vad var lite gullig? Då ska jag ändå kasta den. Jag kan äta om hon inte vill ha dem. Nej, så nu ska vi bara gå in på mitt rum och chilla lite grann. Och göra det sista på min YouTube-video som ska läggas upp idag. Det där också är inte skönt. Jag har alltså jobbat och gjort någonting produktivt idag. Men jag kommer även hinna göra andra saker. Liksom jag inte helt fast. Sen så kommer man inte kunna jobba 4 timmar varje dag. För liksom då får man inga pengar alls. Man får ingenting. Men idag kan jag göra det. Så nu ska vi redigera det sista på videon. Alltså jag ska typ bara lägga på musik och kanske finslipa. Så liksom jag är klar om max upp 40 minuter. Så att hihi. Jag kanske råkade nyss precis ta en liten nap. Men nu är jag superredo att göra det sista på min vlogg. Eftersom att jag inte har så jättemycket kvar. Jag vet inte riktigt vad jag vet. Alltså det är svart men liksom det finns video. Men man bara här finns ingenting. Men ja. Som sagt alltså. Oj. Nej. Jag känner mig nästan redo, då är den klar, då ska vi trycka där, ladda upp video, ladda, åh nu fick jag ett sms, ladda upp, nej, vi ska till skrivbord, 15 mars, öppna, och nu ska vi bara vänta på att det här laddas upp så känner jag att vi är och några timmar kvar innan det ska helt klart, för jag lägger alltid upp klockan 18. Nej men så jag känner ju så här, vi har ju ändå en trädgård och den är ju inte den bästa eftersom de som släpper både innan här hade jättemånga hundar. Och då tänkte jag att vi ska läsa någonting fint och kul. Exempel här. Vet jag inte riktigt vad det här som växer här är, men det ser inte så jättekul ut, men jag kan nog lösa detta. Tror jag eventuellt. Men där har jag tänkt för att det ska finnas hallon och sen liksom. Vad fan är det här för ful buske? Vad hänger? Det var en termometer tydligen. Kolla en duva! Yeah! Okej, okay, bye! Ja, men som här till exempel har ju någon odlat någonting någon gång. Men liksom det ligger odlat i en plastpåse. Eller alltså det ligger, alltså vad är detta egentligen? Har någon odlat i, alltså det ser ju att det är blomjord. Men liksom har någon fått bara lagt öppnat den och så bara odlat den i till påsen. Alltså jag vet inte vad folk håller på med. Men så här inne är ju som ett litet förråd. Och här kanske är det finns någonting kul liksom. För en gång skulle det ju, alltså gud.
besudlingsmedel mot skadeväxter. Det är dock märker att jag är jättedålig så att jag hittar den här grejen. Det är ju stor såg för att typ såga ner saker. Men jag känner så här, jag vet att grannen sågade sina äppelträd. Men jag vet ju inte om jag ska såga i mina äppelträd. Hur vet man om man ska såga i sina äppelträd eller inte? Jag ska dock att den här är så lång, alltså den är verkligen så mycket längre än vad jag är. Så den kommer ju verkligen överallt. Men jag googlar att man ska ta bort döda grenar, grenar som växer in på andra grenar, skadade grenar. Och sen så ska man även ta bort alltså grenar som växer rakt upp. Och sen absolut inte om vi kollar så här. Okej, nu ska vi ge ett bra exempel. Alltså jag är så här, så jag kan ju bli någonting. Nej. Nej. Ja. Men jag kan ju fatta fel. Så snart ger jag upp dock, liksom. Jag vet att vi ska ha såg någonstans som jag vet är bra. Men hittar jag inte den här, så får jag typ bara typ ta kratta eller någonting i trädgården. Och jag bara, någonting måste jag väl hinna med. Men liksom grejen är att den där sög. Eller liksom den var för lång, alltså. Sure, det var ju nice, den var för länningspinnen. Men pinnen var för lång, men liksom jag hade bara som brinna. Var hade jag lagt en såg? Ja, det blir lite varmt. Jag har min Albert-såg här och redan vid sågen av lite grenar. Men jag känner så här att jag är inte världsbäst på detta, så vi inte såg för bort för många just nu i början. Så jag hittar en jättebra hemsida. Jag ska se om de har mer tips på trädgården. För som sagt, jag är ju inte den bästa. Och då känner jag det är bättre att börja någonstans och få ändå lite tips så här. Och då fick jag tips att de ska ju att det inte får vara för tätt, för då blir det mycket fukt och det leder till bland annat mögel och konstiga sjukdomar. Sen vill vi ta bort dem högst upp, för de är ju svåra sen att plocka. Den här långa grejen, så jag vet inte vad jag ska kalla, men liksom den här gush, den var faktiskt bra ifall man var på ett ställe som hade liksom högre upp och ingen gren som var i vägen. För det var ju det som störde mitt första arbete. Alltså grenar var i vägen, så man kom där och bara, får inte plats, jag kommer inte fram. Men sen ska jag såga bort en tigre, för jag tänkte, kan jag inte bara ge bort den efter första försöket? Så fort kan jag ju inte ge upp. Och då funkar den prima. Men jag känner att vi är nöjda för idag. Vi har sågat. Nu ska vi gräva lite. Vi ska gräva bort blommor, för där ska vi plantera jordgubbar, hallon. Vi ska plantera någonting kul. Någonting gott. Sen måste vi ju börja se. Jag vet inte, när börjar man plantera blommor? Jag vet ju inte. Oklart. Dock ser ut att alltid kunna tillhöra Albert från 1800-talet. Så ser ni hur rostig, gammal och sliten denna är. Men jag känner att, vad är det med 100 år? Så länge den kan spada sig och jag kan gräva bort de här, så krävs det inget mer. Jag känner ju att man måste ha lite, vad man ska säga, man måste ha lite mål här i livet, så man inte kommer känna allting på en gång. Så att jag har ju här, som ni ser, inte om ni ser, men liksom det är indelat, en del, andra delen, tredje del. Jag känner att vi är klara med första delen. Så vi såg att lite, så känner jag att vi har gjort någonting idag i alla fall. Så att det kommer inte gå på direkt, eftersom att det ser ut som ett helvete det här. Men sakta men säkert kommer det bli någonting. Bara så länge den här blir klar först, så läser sig nästan. Då är vloggen ute när jag gör det fan en man jag har gjort i hela mitt liv. Och jag byter toalettsits. Det kanske inte är så mycket för vissa, men alltså det är nog det manligaste, jobbigaste påfrestande. Alltså det var jobbigt och så. Men den är ute nu, så jag tycker jag kan länka den någonstans i de här hörnen här någonstans. Vi inte riktigt vart korten kommer. Ska jag göra mat nu? Det blir nog fiskpinnar och potatismos. Mm. Jag känner att ibland får man vara lite lat, så jag ska göra fiskpinnar och potatismos. Och potatismoset är till och med i så här pulverform, för att jag, nej, vem orkar göra potatismos på riktigt? Det har vi inte tid med. Nu ska vi bara se vad brädan har. Här, jag lagt mina fiskpinnar. Nej, så jag känner att Abbey-smarrigt är gott. Smingligt och enkelt, men fortfarande gott. Oh.
Rosemary's. Alltså gud vad taggad jag är på matchen. Jag, liksom, jag kom på, tänkte på så här att alltså, jag inte tycker att jag 11. Så jag är 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Alltså det är 8 timmar sedan att inte dra på. Det börjar bli jättehungrig. Men vi har då fiskpinnar i alla fall. Lite grönsak, vi hälsosamma ketchup och lite sån här. Ja, vi tänkte ju, jag kan inte ljuga för ni vet att det inte är hemmagjord potatismos. Men alltså, jag har inte ätit potatismos. Alltså, jag minns inte sist jag åt potatismos. Alltså makaroner is my shit. Den där motherfuckern har skaffat gult. Ja! Hår! Ja! Men så länge du är lycklig är vi lyckliga. Afi koko! Och Sabrina! Tack, tack! Hej då! Bus, bus! Det är lugnt, det är lugnt. Ja, hej då! Men badrummet är själv. Nej, mitt badrum också. För att inte ska vara förvirrad imorgon så lägger vi redan de rena kläderna här. För att jag vet att jag ska ha dem imorgon. Så känner jag så här, nu är klart jag är jättesent eller så den är inte supersent. Men eftersom att jag ska gå upp cirka, oj oj, där var tog gummin. Ja men, 45 imorgon, oj oj. Så måste jag ändå sova lite granna. Så känner jag så här, vi hörs och syns, tack för att ni följde med. Så hörs och syns i nästa video, glöm inte bort att jag älskar er. Puss och kram.